Det här är funktionen till varenda A, B och C. Och det är jättelätt att ta en punkt. Till exempel, ni har bestämt att x är 0. Till exempel, vi tittar på den här nu då. I A till exempel, så har jag bestämma att x är lika med x är lika med 0. Så sätter jag 0 där. 5 gånger 0 är 0. Så i måste vara 7. Vad hände med min penna? Negativ 7. Så har jag en punkt där redan. Och även här, om jag bestämmer att x är lika med 5 till exempel. Så sätter jag 5 där. Så i måste vara 5 plus 1. Det ska vara 6. Och här bestämmer jag att x är lika med negativ 3 till exempel. Så har jag i måste vara negativ negativ. Är det negativ negativ? Det är 3. Det måste vara 8. Så. Och ni kan göra vilken x som helst. Jag bara tagit vilket som helst.